Man får ju överlista dem så att säga. Var den där? Bra gumman. Ja, det var den ju. Duktig. Bra tjejen. Vad du är duktig, Libby. Vilken duktig tjej. Bra gumman. Bra. Libby, leta. Ja, varning. Åh, gumman. Vad du var duktig. Ja, var den där? Jag var den där, Libby. Ja, det var den ju. Det var ju busen. Bra, tjejen. Bra, gumman. Har du sett den fasta, då? En liten korvbit, kanske? Ja,